I videon idag kör jag GTA 5 med Frasse och vi ska parkora genom hela stan. Vi börjar nyss med att åka i rollercoaster och sen direkt när det var slut så bara körde vi. Nu kör vi. Nu tänker vi bara parkora genom hela stan. This is how you get a free ride. How to get the free ride? Oh fuck! What is happening? Ja, men du kanske ska hoppa över sån här, vill hitta något ställe där vi faktiskt kan parkora. Här åt vänster kommer jag springa in. Här borta. Kanske som att jag kan hitta något. Eller nej, här! Här kommer jag springa in. Här kanske det finns något. Det gjorde det inte. Det är helt rätt. Nej, fan. Det här var ju sämsta stället. Vänta, man kan klättra upp här. Vi kollar. Jag kommer. Åh, där. Där lär vi ta oss upp. Ifall vi hittar cyklar, då kan vi bara ta den och bara dra. Så kan vi bara cykla lite mitt, sen bara hoppa av och fortsätta springa. Så får vi göra. Det är så här riktigt. Så kan man göra. Jag tänker inte hålla på att klättra upp till fucking Mount Everest på stegar. Jag tänker hoppa ner någon gång. Spelar du också in eller? Eller? Jag hoppar ner ett jävla träd eller andra. Spelar du också in eller? Ja, oh, nice. Ska vi lägga upp det här efter när vi är klara? Okej. Vill du veta, nu kommer jag göra en grej här. Running from the cops like a boss. Du var utanför polisstation också, jag är så jävla smart. Vi har ju fått sådana. Du ska ner och ta tog du cykel? Kanske. Vad gör jag? Fan, jag kan inte låta dig åka före mig. Jag vet inte vart checkpointen är. Är den borta? Ja, min försvann. Kolla på mig! Och så bara dumpar man cykeln och fortsätter. Åh, men så hoppar jag. Åh, tack. Så bara fortsätter man såhär bara. Tänk hoppa här. Här kunde man hoppa, ja. Åh, det där kändes fett nice. Wanna get a free ride. That's how I get a free ride. Va? Okej, bra, det är bara en till som inte server. De kanske inte blir griefade när vi har snygga parkour. Ja, måste bli grief. Det var verkligen inte så att jag sprang på stora vägen. Nej, det är också illa. Jag sprang ner på motorvägen. Så sprang jag över att jag hoppade ut. Sen kom en bil. Alltså, jag bara kör för checkpoint. Jävla dum bil bort från mig.
Det jobbigaste är att du måste spamklicka mig. Va? Det jobbigaste är att du måste spamklicka mig. Nu rusar jag fan igenom de här jävla vägarna. Bron och det. Jag rusar ner genom en trick. Va? Jag rusar ner genom en jävla trick. Alltså jag vill inte stå där man faktiskt kan göra något. Det här är bara tråkigt att bara springa här på motorvägen. Ja, jag vill bara säga kunna se hoppa runt. Och de här hoppar runt överallt liksom. Det är därför att jag tar den onödiga genvägen. Va? Det är därför att jag tar den onödiga genvägen. Ja. Alltså, kan du visst? I got an idea. Det var inte jag som gjorde det här, bara så att du vet. Jag lovar, för alltså jag gör ingenting. Jag åker absolut inte tillbaka på en truck. Jag var på motorvägen, jag ville härifrån. Fy fan vad nice. Då fick jag en free ride. Jag hoppade en free ride. Det måste se min video. Fy fan vad kul. Jag bara hoppade på, jag stannade mig. Stannade. Jag ställde mig framför en så här truck. Som hade så här, ja, du vet där bak, så här. Som man kan stå i. Ja. Så blev jag påkörd, så ställde jag mig upp, så hoppade jag in tillbaka och så bara, drog han. Alfred, det var en tjej som gick och pratade i telefon. Men så kom jag så kul tillbaka med henne och bara kastade. Åh, Alfred, jag hittade ett jäkla bra neighborhood. Att och jag är fan inte nära något jävla ställe jag skulle kunna vara vid. Jag bara typ, alltså jag är bara på jävla motorväg. Tråkig jävla motorväg. Fattar du jävla tråkigt jag har eller? Jag ser dig där! Gör du? Ser du vad jag gör då? Jag såg det på mig. Trulligt. Jag har en stora minimap här uppe nu och jag ser dig nu. Ser du vad jag gör? Då åker du jättesnabbt. Jag åker fan för snabbt för att springa. Jag åker bara på en truck. Men det är fan fusk. Det är tråkigt att vara på motorväg. Jag tar mig ifrån. Run! Alltså det här var fan inte en jättelång video. Kan vi inte göra det här, kan inte det här vara part 1 så kan det vara part 2 när vi parkour tillbaks. Och sen kör vi rollercoaster igen. Men du sa så här innan vi började bara, tänk på vad du ger in på att springa över hela stan i Visita ska vara. Alltså vi gör det, vi gör part 2 när man springer tillbaks. Är det någon som filmar mig? Fan vad ful, slå ner han. Alltså jag är typ i destinationen. Den som rånar den först vinner. Jag slog absolut inte nyss ner en kille. Ja just det, vårt mål är en mål som ska spåna. Ja. Ja, då har jag rollat upp mappen. Ja, nu lämnar jag lägga till lite här. Vad med? Det gick inte det vid och med. Jag glömde bort att jag skulle parkour lite i den här neighborhooden. För det är lite neighborhood, du vet såhär som, ja, lite såhär neighborhood såhär. Här, där det är. Jag bara håller på parkour lite där bara. Alfred? Ja? Jag springer ner genom ett kryssning till där ja. Varför gör du det? Det här är en av mackorna som vi rånade med Filip innan. Det är killen här inne. Wallet att döda honom. Han dödade mig. Den enda killen på servern var vid vårt mål.
Han visste att du skulle dit. Ja, jag vann i alla fall. Eller vad vann. Jag kom dit i alla fall. Ska jag stå i bil och komma och spektata dig eller? Trevligt. Vänta, har du cykel? Jag hittade en cykel fast jag på ur. Så du kör inte registrar? Nej, jag tog en cykel. Jag gjorde en 360 sen slog jag av den. Oh. Fast du får inte störa mig. Pancakes! Såg du det här? Nej, jag... Nej, vänta! Stå still och kolla på mig på riktigt! Stå och kolla på mig! Stå och kolla på mig bara! Jag ska visa dig vad jag gjorde! Fett roligt! Nej, på riktigt! På riktigt! Stå och kolla nu! Riktigt! Kollar du? Kollar du? Det här var jag! Pancakes! Mamma säger att du ska vara tyst. Va? Mamma säger att du ska vara tyst. Nej. Käften. Han är vid vårt mål. Hur visste han? Ja. Han är Alfred. Ja. Om det där är den där andra personen på vår server. Ja. Jag har sagt inte story recording då. Han är trött kid, you're trash. Det dödar inte parkour-killarna. Hej då, se support to parkouren tillbaks. Hej då! Vänta, jag vill bara. Hej då!